Hejsan! Mitt namn är SPELÖGON, eller vad spelar man i fortsättningen? Och välkomna ska vi tillbaka till Spelöron. Då får vi spela sista gången! Loggen spelar. Kommer det hända? Jo, just visst! Nu, vänner, mörsa! Den här var jag har. Okej, nu! Det här spelet. Jag älskar det. Så där. Jag älskar verkligen det här spelet. Jag älskar det. Thank you.
du hette ju efter äldsta gången. Sista gången. Nu. Nu är jag... Åh, oh, det är det här som spelar. Jag kommer bara in. Okej, jag vet inte. Great form of. Come on!
Han gjorde ett jätte. Jag ska visa er lite för jag har sagt lite.
nu kanske vi får skriva. Ah, det är du! Du har gjort bland annat så konstigt att den inte ska se. Han ser så cool ut. Och speedrun! Thank you.
fast. Du är superhjälte att spela. Nu ska jag... Kanske normal. Jag var ett illy spike stål. Nej! Och ni har en jeans black. Tycker jag att jag spelar. Jag vet inte vad personen kör till dig. Vi får nog... Åh, nu fattar jag för det är samma sak här, alltså. Men det var tyvärr... Alltid här. För är jag och ni gillar Super Mario Maker 2 och vill se mer så var det som att slå på den lilla knappen med mer. Om ni inte har gjort det så ses vi i nästa video. Ha det så bra och hej då!